Skara. Jag flyttade härifrån för 15 år sedan, direkt efter studenten. Tanken var att jag aldrig någonsin skulle återvända, men åren går och man blir äldre. Efter att ha flyttat runt och upplevt olika städer under så många år så började jag under 2021 att längta tillbaka till det välkända och trygga. Till en plats att stanna på och kalla hemma. Och inte sådär hemma just nu som jag hade känt tidigare, utan hemma på riktigt. Hemma ända in i själen. Mitt år 2022 började med stora nyheter. Filip fick jobb i mina hemtrakter. Jag skulle få flytta hem igen. Jag scrollade på Hemnet och hyrsidor tills tummen höll på att trilla av. Men att hitta nytt boende, det kan ta tid. What? Nej men... Hur cute? Här har du alltså för gäster som vill... Inte är så långa. Jag dör. Under tiden som vi letade nytt boende så började bröllopsplaneringen på allvar. Jag sprang på loppisar, gjorde provdukningar och inbjudningskort samtidigt som jag försökte njuta så mycket som jag bara kunde av den här lite magiska tiden som blivande brud. Det kändes som att jag befann mig i en mysig bubbla där i tiden mellan vår förlovning och vår bröllopsdag. Allt var så lugnt och rofyllt och jag kände mig så här och nu. Det ser bra ut. Hoppas jag har gjort rätt nu. Nu märker vi om vi har printat fel. Framsidan. Sida 2. Nu har vi praktisk info. Den på baksidan. Och sist klädsel. Rosa. Alltså hur cute! Wow! Men snälla! Behöver inte säga något. I början på april, dagen efter att vi förlorat en budgivning på ett eventuellt boende, fick vi ett oväntat samtal från min mammas chef. Men alltså hur sjukt ändå att så här, jag säger också bara okej, men då får vi hoppas att vi hittar någonting närmare, och i Vallebygden vill vi ju bo liksom, och så ligger det i fucking Vallebygden och man bara ah! Jag har ett hus i Vallebygden, börjar han med. Vem har ett hus i Vallebygden så de bara vill hyra ut till mig? Inte nog med att huset låg i mina absoluta drömtrakter utanför Skara. Jag höll också på att trilla av stolen när jag fick reda på att huset som vi nu skulle få hyra var en flygel på en stor herrgård. En gård som jag passerat åtskilliga gånger under min uppväxt, samtidigt som jag tänkt, vad sjukt att det finns folk som bor så där. Som alltid när det kommer till förändringar så är det så oerhört svårt att släppa taget om det gamla. Även om det nya man kommer till är bättre. Även om man är förväntansfull och även om man verkligen är 100% redo. Så är det som att läsa sista sidan i en bok som man aldrig vill ska ta slut.
Jag stod där i maj, i en trädgård full av hägg och äppelblomsdoft. Bara stod och betraktade vårt älskade hus, som snart inte skulle vara vårt hus längre. Älskade huset. Älskar dig så mycket. Hejdå huset. Det lugna huset som vi flyttade till från ett stressigt Stockholm. Huset som visade mig det underbara livet på landet som jag tidigare bara hade drömt om. Hejdå platsen som gav mig friheten och den fullkomliga harmonin inombords. Ett njutningsbart nu som snart skulle bli till ett vackert minne. Juni kom och jag fyllde 34 år. 4 veckor kvar till flytten. 2 veckor kvar till bröllopet. Och jag hade inte ens börjat sy min bröllopsklänning än. Så typiskt mig. Dagen efter min födelsedag åkte jag och mamma och syrran ut på loppisrunda, som senare visade sig vara min möhippa. Med exakt 7 dagar kvar till bröllopet satte jag äntligen saxen i tyget och började sy min brudklänning. Det var verkligen en av de absolut häftigaste saker som jag någonsin varit med om. Den 18 juni 2022 blev Filip min man och jag blev hans fru. Jag hade önskat mig en bröllopsdag som skulle vara precis som den allra finaste sommardagen. Och precis så blev det. Kolla på min familj. En bröllopsresa till Maldiverna? Frågetecken. Nej, jag tror inte det. Det blev en bröllopsresa till vårt nya hus istället. Fast först hann vi med en natt på Lugga brunnspa. Vi hann fira midsommar hemma i trädgården. Frossa i alla godsaker som blivit över från fikabuffén vi hade på bröllopet. Och jag hann göra ett allra sista fotojobb med min vän Karro innan vi packade ihop och flyttade ut ur vår studio i Nora, som vi hängt tillsammans i 2 år. Jag grät hejdlöst i bilen när jag åkte därifrån och har saknat Karro i min vardag varje dag sedan dess.
Så det känns så konstigt att vi flyttar nu. Va? Jaha. Ska vi flytta in här nu? Gud vad sjukt. Jaha, det här är alltså vårt nya hus. Får man gå in? Vi får gå in! Vi ska bo här! Alltså fy fan vad märkligt. Vi har trivts här från vårt allra första steg på kullerstenen och jag har nypt mig i armen varje dag sedan dess. Kan fortfarande inte fatta att vi bor här. Att jag får kalla det här för mitt hem. Efter ett intensivt första halvår av 2022 med mycket som inträffade var det skönt att luta sig tillbaka en stund och bara flyta med. Sommaren handlade mest om att packa upp flyttkartonger och njuta av varandras sällskap. Vi plockade jordgubbar på åkern intill och badade i sjön nedanför gården tills huden krusade sig och vi huttrade lite grann i värmen. Ens inredning, alltså stilen påverkas så himla mycket utav själva boendet tycker jag. Jag har alltid tänkt så här att jag har en inredningsstil och den har jag överallt. Men så är det verkligen inte. Det känns som att jag har bytt inredningsstil lite grann varje gång jag har flyttat och jag har flyttat ganska ofta. Den här hösten har verkligen bara handlat om inredning. Om att släppa hem möbler och gå på second hand. Jag löste till exempel förvaringsbristen i hallen med ett par nya garderober jag hittade på Marketplace. Jag hittade en helt fantastisk chiffonier till alla mina pysselsaker på second hand. En garderob till matrummet som verkligen behöver målas 2023. Ett bakbord som vi har som extra bänkyta i vårt kök. Och så kirrade jag även ett helt hyllsystem på Marketplace till Philips arbetshörna. Den är jag extra nöjd med. Året avslutades med en helt otrolig mysig vinter. Med snö, frost och minusgrader. Och vi firade julafton här hemma i huset. Min stora glädje med att flytta hem är att jag har mina föräldrar nära igen. De kan komma över. Jag kan komma över. Och vi behöver inte planera någonting. Jag behöver inte stanna flera dagar i sträck utan kan svänga förbi dem på vägen till biblioteket. Kan vinka till pappa på ICA eller bara åka över en kväll spontant på middag. Ja, 2022. Du har varit ett helt fantastiskt år. Första halvåret var verkligen som en kappsegling i full storm. Men just nu är livet mer som att ligga raklång i en guppande eka på en vindstilla sjö. Kontrasternas år, minst sagt. 2023. Det enda jag önskar av dig är att få värna om det jag har. Vara precis där jag är och göra det jag gör. Gott nytt år allihopa.